motorcykel också. Den kan, den tar vi hem. Det kan vara vår sons moped. Ja, precis. Jävlar. Här gillar jag. Här inne bor vi och så bor, här bor vi. Vår pojk här uppe. Här bak har vi garaget. Okej. Okay. Då kommer jag med bil. Det var på fjärran. Jag rullar med bussen, sikta mot millen. Sikta med drömmen, du kvar här i orten, orten. Mannen, det snackar som para, para. Vi ska jaga millen, millen. When I hit you with that drop kick, hop in, walk out, pipe up, clock out, new rig. Det är faktiskt pinsamt att komma med nästa gång. Hop in, walk out, pipe up. Så, kan man med hem nu. Vad har vi här nu? Ja, du. Ursäkta! Kan du sluta kolla? Förlåt mig! Förlåt mig! Nej. Ursäkta mig! Åh! Oh! Oj, missfire! Oj, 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 förlåt mig! Åh oh, nej, jag skulle inte äta de nudlarna! Oh! Ja, han har... Du, det finns en fin grej här till din hagelbössa! Åh, oh, jävlar! Vadå? Du bara skjuter dörren! Och det här är inte ens ditt hus, bara... Jag kunde ta med det där. Du ska riva ett hus, ta fram hagelbössan. Händer någonting? Nej. Oj! Aj, jävlar! How am I wife beater? Jag visste att det skulle hända. Uff, vi skulle behöva hämta lite bränsle. Kanske ska gå och fråga grannen. Jag ska åka och tanka i sonens moped. Även fast jag inte har uppgjort, men har jag. Åh, jävlar. Det var inte så snällt. Förstår jag inte kaffen. Precis. Det är bara för mest värdefulla ägodel. Brigitta! Brigitta, kan jag få mat? Jag glömde att jag löste ändå. Kolla mappen! Kolla mappen! Oh mulliat! Vi får skita i sonens moppe. Jo, jag tar... Vart är bilen? Jag tar sonens moppe. Vart är bilen? Skit i bilen nu, morsan! Nej, men vafan, det är våra mest värdefulla ägodel! Vill du hellre dö, eller vad? Ja! För nu är vi bara krypt! Ja, du är... Det var ju synd. Ja. Vad helvete! Jävlar! Lars, vad i helvete har jag sagt om att åka upp och ner? Jag blir skjuten! Brigitta, nej! Jag tycker faktiskt det är pinsamt att få komma med nästa gång. Va? I will smack my dick in hell.